Comment? Je peux manger un grand pouce? Bonne cuite. Guillaume de Le Capitaine, pour Le Capitaine. Pardon pour ça. Hey Captain! Hey! Hey Lily! Hey! Jag tog en sån här superlång frukost idag. Jag åt fan frukost i en timme typ. Satt och tittade på YouTube. Det var så mysigt att sitta där med Sempe och han hade också frukost och sen sitter han där i soffan och jobbar liksom. Jag tycker det är skönt så här på, nu idag är det fredag, att man bara så här ändå får fredagskänslan. Jag, så här, jag tycker faktiskt det är pinsamt att vlogga så här ute där andra kan se en. Alltså särskilt om jag typ är så här, ja men bland mycket folk eller om jag är typ i affären eller, alltså ni vet så. Jag tycker det är lite pain. Nu så ska jag baka brownies och de här browniesen har jag skulle baka i typ 2 månader nu. Jag såg typ någon göra det här på TikTok. Så jag har inte så här ett exakt recept utan jag kommer typ behöva använda mig av 2 recept för att göra det här. Men förhoppningsvis så blir det bra och gott. Då börjar vi på browniesen. Och det första jag kommer göra är att sätta ugnen på 175 grader. Vi ska ha 125 gram smör. 50, 100, 125. I kastrullen. Mörk choklad. Jag bara bryter lite så här. Det ska vara 200 gram. Och det här ska smältas ihop tillsammans. Nu är det dags för ägg och socker. En, två, tre. Vi ställer den åt sidan. Ny skål. Vetemjöl. En, två. Bakpulver. En tesked. Vaniljsocker. Det ska vi också ha en tesked av. Så blandar vi ihop det här lite bara. Fram med ägget och sockret. Och så ska det här i här. Och så den smälta chokladen ska i här. Så jag har klätt en sån här plåt med lite bakplåtspapper. Så häller vi på smeten. Okej, provsmak. Ja, nu så ska den här in i ugnen och grädda i 20 minuter. Och nu till det som gör de här browniesen lite roligare, det är att vi ska göra ett cornflakes-täcke som ska läggas ovanpå. Jag är så taggad, men jag vet inte om det här kommer att bli bra för att det är ganska svårt att göra så här karamellsås. Jag är bra på att bränna saker, men vi håller tummarna. Vi ska ha 480 gram socker. Helvete vad mycket socker. Jag passar på att väga upp cornflakesen också. Så, 220 gram. När man lägger i grädden och smöret så ska det vara varmt så att det liksom inte klumpar ihop sig. Så med smöret så kommer jag bara mäta upp det och sen så kommer jag mikra det lite så att det blir varmt. Samma sak med grädden. Och jag använder i-mat faktiskt istället för vanlig grädde för jag har inte köpt någon grädde. Så jag har satt plattan på medium värme. Jag har det på 4 men det är ju olika för alla beroende på vad man har för spis och sånt här. Sen så har jag allt sockret här. Så ska jag bara lägga i lite i taget.
så att allting smälter. Och jag är väldigt försiktig och rör hela tiden så att det inte bränner fast. Ja! Ska du vara på toa? Vad duktig du är! Men gud! Vad högt du kan skrika! Njå. Okej, nu kommer jag hälla i det här. Nej. Jag är rädd. Okej, jag skulle bara hälla i lite i taget. Det var dumt. Alltså jag har typ fuckat upp lite för det blir så här jättemycket klumpar. Så nu försöker jag smälta det och förhoppningsvis blir det bra ändå. Så jag har det bara på låg värme och försöker smälta alla sockerklumpar. Och nu så höjer jag värmen lite så att det här ska koka upp och så ska det koka i 2 minuter. Kornflake. Okej, här är browniesen. Och så ska vi hälla det här ovanpå. Jag vet inte, det känns som jag typ har bränt det. Men vi får se. Den ska in i kylskåpet i minst 2 timmar. Alltså jag brände mig på magen för jag råkade få det på tröjan. Som tur så gick det inte igenom så jättemycket, men det gör ju svinont att få liksom kokande socker på sig. So good. Dinner can come visit it in my office. Thank you. Here we go. Okej, det är äntligen dags att skära upp browniesen. Jag är så taggad. Här har vi. Har du gått? Bra, det var god. Men man kan ta det roligare täcke. Tycker det gav inte så mycket, men så hade det typ knaspig smak. Det var det som var meningen. Ja. Ja, oh, men det var gott. Jag tror de är godare när de har stå typ över natten i kylskåpet. Mm. Okej. Nu ska vi bege oss mot lager 157. Du vet att det var svensk. Nej, tyvärr så har vi hamnat mitt i en trafikolycka. Jag ska ha matchande byxor. Jag hittade den här på herravdelningen och matchande byxor. Okej, det blev den här kjolen. Jag hittade den på rea. Den kostar 30 kronor. Så här. Mönstrad lång kjol. Hoodie till Sebbe. Och jag köpte matchande set med hoodie och byxor. Och alltså, storlekarna var jättesmå på här avdelningen.
Jag tog storlek XL och det var det största de hade. I byxor, Sebbe skulle också ha byxor. Men han kunde inte ha dem ens. Och de här var ganska tajta på mig också. Sen då matchande hoodie, samma som den andra hoodien. Och den tog storlek M. Så vi ska kolla efter mjukiskläder på något annat ställe senare. För det var egentligen Sebbe som mest ville ha. Jag ville också ha. Så att jag slipper att sno Sebbes mjukiskläder. Men jag tyckte den här färgen var väldigt fin. Jag var ju handla igår. Och då fick vi ju gratis pizzadeg och gratis pizzasås. Så vi ska ha pizza idag. Och halva pizzan tänker jag att jag ska göra bara med ost och pesto typ. Och halva pizzan ska vara med kebab. Och den var ganska salt. För jag hatar den här pizzasåsen som man får med i sådana här färdiga kit. För att den är så jävla salt. Så jag förstör hela pizzan. Det är mycket godare att göra egen. Men den här var väl helt okej. Okay. Lite väl salt. Så tar vi peston och bara så här klickar ut lite här och var. Den här var faktiskt vegansk. Oh, oliver. Alltså jag älskar svarta oliver. Jag köpte sån här vegansk skinka. Som var såhär nedsatt pris för att det var ätsmart. Så jag tänker att jag ska lägga på det också. Och det är tänkt att det ska vara min sida. Jag ska bara starta in den. Den står. Priset 220 grader. Och så har vi de här. Aldrig testat. Sådär. Jag fastnade lite här på H&M's rea. För att jag fick presentkort i julklapp. Och de har haft så här jätterea nu. Och jag hittade lite typ vårkläder. Så det är lite så här blandat. Så jag tror faktiskt att jag ska ta och beställa det. Alltså jag är i stort behov av nya kläder. Men jag har liksom inte så här råd att bara köpa en massa. Hela tiden så jag köper lite saker då och då. Oftast på rea. Men här är lite så här saker som jag har så här länge velat ha. Så när jag får hem det paketet så får jag testa allting. Och så ska jag visa vad jag har köpt. För jag är lite så här, alltså jag tycker det är så jobbigt att handla online också. För jag vet aldrig vad jag ska ta för storlek. Jag hoppas verkligen att alla grejer som jag har bestämt nu kommer att passa. Särskilt jackan. För alltså jag tyckte den var jättefin. Det var så här, alltså en lång kappa liksom, rutig. Och jag har velat ha en sån skit länge. Och sen även en kavaj beställer jag också. Jag har faktiskt, eller jag har en kavaj, men den är inte så här i kavaj tyg liksom. Den är bara så här, alltså en sån här jättebillig som är typ samma material som typ en t-shirt. Så jag skulle inte räkna det som en kavaj egentligen. Och när jag brukar ha en svart kavaj på mig så är det Sebbes som jag lånar. Så jag har ingen egen. Det är någonting jag har varit på jakt efter skitlänge. Och den här var lite så här beige, lite rutig typ. Så jag hoppas att den är bra. Alltså ni fattar inte hur glad jag är över att jag ska tvätta håret nu. Det är så äckligt. Ni ser alltså det bara blir så här. Jag har väntat alldeles för många dagar med att tvätta mitt hår. Men alltså jag har fan inte haft tid. Och det blev jättesent idag också. Jag hade inte tänkt att jag skulle duscha så här himla sent, för jag ville att håret typ skulle vara helt torrt när, eller inte helt torrt, men relativt torrt när jag ska gå och lägga mig. Jag tänkte testa en ny grej. Jag tänkte att jag ska sova med flätor. Och jag är inget fan av hur det ser ut när man så här har sovit med flätor. Men jag tänkte att jag ska testa det. Alltså några stycken flätor i håret liksom.
sova med det och så får vi se hur det blir imorgon. Jag vill hitta lite mer så här heatless hårfrisyrer jag kan göra så att jag kan styla mitt hår på utan att använda värme. För såna här dagar när jag liksom inte orkar stå och styla håret. För ibland orkar man bara inte. Särskilt när det är så här dåligt väder också. För liksom det tar lång tid att få håret snyggt och rakt. Och ja, få en fin frisyr helt enkelt. Och sen så går man ut i 2 sekunder och det ösregnar. Och sen är mitt hår förstört liksom. Det är så tråkigt när man lägger ner så mycket tid och så blir jag förstört av vädret. Och jag kan ju heller inte så här skita i att gå ut. För att det är dåligt väder. Skulle egentligen vilja göra det, men så funkar det inte. Jag blev faktiskt lite besviken när vi var på lager 157. För alltså det var väldigt länsat. Alltså det var väldigt mycket som var slut. Där fanns typ bara kläder i typ så här storlek S och XS. Allting annat var slut. För att jag tittade först på matchande mjukiströja och byxor i grått. För att jag tänkte att det vill jag ha. För egentligen så vill jag inte ha mörka. För alltså katthåret syns ju så himla mycket. På liksom svart och mörkbrunt och sånt här. Så jag tänkte gråa. För då syns inte katthåret. Men ja, det var inte min storlek. Och sen så tyckte jag den bruna färgen var snygg. Det är ju det att katthåret syns så jävla mycket. Och det är liksom, alltså det går inte att få bort allt. Det kvittar hur vi än bär oss åt. Alltså jag trodde jag skulle hinna städa idag lite. Men jag, alltså jag var så seg innan idag. Jag har verkligen varit så här hela dagen. Bara jag orkar inte göra någonting. Jag orkar fram tills baka idag. Och jag var heller inte så taggad på att åka iväg och handla. Men ja, jag har gjort allt annat idag. Egentligen skulle jag sätta upp gardinstänger idag också. Men det orkar jag fan inte heller. Så jag får ta det en annan dag. Och så ska jag städa imorgon. Det är egentligen inte så mycket. Det är bara att jag hatar att städa. Och då skjuter jag upp på det så länge som det bara går liksom. Vi ska spela Valorant nu. Det har släppts en ny bana. Som vi inte har testat. Så ska mitt hår få lufttorka lite innan jag ska flöta det. Ja. Men det här vi nu. Ni kan öppna den dörren här. Ja, kan man kan. Någon tog sönder? Oh shit. Där är jag ändå om allt. Nice! Vad inte gör jag här? Där. Han är låg så du behöver träffa en gång till. Nu har vi spelat och testat den nya mappen. Och den var jättefin. Och kul att spela på. Mitt hår såg typ grönt ut. Nu har bara håret fått lufttorka lite. Jag har ingen produkt i. Luggen torkar ändå ganska fint av sig själv liksom. Alltså jag tror nog jag behöver färna håret lite. För mitt hår är fortfarande väldigt, väldigt fuktigt. Alltså jag önskar att vi hade haft ett fucking eluttag. Alltså jag hade gärna stått där och färnat håret liksom. Men det går inte. Så jag kör serum. Friss serum. Eller friss killer serum. Och där är värmeskydd i också. Det är fortfarande lite fuktigt men inte alls lika blött som det var innan. Och jag tänker att jag får dela upp håret med hjälp av mina lager. Bara för att det ska gå att faktiskt fläta håret. Så typ här. Så och sen en rockdelning så här. Så tänker jag av allt detta håret får det bli 4 flätor. Alltså jag är absolut inte bra på att fläta. Jag är faktiskt jättedålig på det. Men jag ska ju liksom inte bära flätorna som en frisyr. Så det är skitsamma hur de ser ut. Jag vill ju bara att håret ska bli vågigt till imorgon. Klockan har hunnit bli ganska mycket. Det är snart 11. Men vi ska se ett avsnitt av Sopranos. Innan vi ska försöka somna. Sen kom jag även på nu när jag satt och spelade att jag hade ju glömt att fixa färdigt TikTok när jag skulle lägga ut idag. Så det blev det ingen. För jag
Jag orkar inte nu. Men jag tänker att om jag tidig morgon fixar det då. Alltså jag tar inte min TikTok och min Instagram så jätteseriöst liksom. Det är mer så här en rolig sak jag gör om jag känner för det. Jag lägger ner mest tid här på YouTube. Vi ser. Då ska vi ta över håret. Jag tänkte att det här året ska jag försöka experimentera lite mer med mitt hår. Testa på lite nya frisyrer och typ försöka fixa håret oftare och liksom göra någonting mer än bara det jag brukar göra. Okej, nu är flätorna färdiga. Och liksom så här, jag gjorde en inbakad här på den här sidan. Men sen så gjorde jag två separat här. Så jag tappar hjärnceller eller någonting, jag vet inte. Men det får vara allt för vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Ni alla får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.